du på en timme? Nej, det blev ingenting. Nej, det blev ingenting den här gången. Men något som har blivit är omröstningen? Ja, det hoppas jag. Att den har liksom ägt rum medan vi har varit i luften. Nu är vi framme i Hamburg. Nu vill vi veta vad vi ska ta oss för. Egen majoritet för blåvitt. Och visst, det är ju en av svensk fotbolls stora triumfer. Och lite underberättat vad som egentligen hände här i Hamburg under timmarna före och efter matchen. Så det är ett uppdrag som jag åtar mig med glädje. Vi ska leva 1982-liv. 1982 alltså? Jajamensan, dit ska vi. Ska vi alltså återskapa ett segerding? Jajamän. Det är jävligt spännande. Vi har kommit rätt för ändamålet. Det är ju någon typ av kombinerat garage och industriområde i en av de absolut deppigaste delarna av norra Hamburg. Och det kanske inte utstrålar och glittrar europeisk cupglamour när man nu spankulerar här, eller hur känner du själv? Ja, men jag känner att det glittrar ju dina ögon när du ser den här typen av byggnader och cement, och att det kan fan inte se så jävla mycket annorlunda ut när de var här. Det är nog ganska autentiskt än så länge i att återskapa 1982. Lite nyare bilar, men en skylt till Mehndi, den indiska restaurangen. Hade du käkat lunch där? Absolut, för din skull. Ja, det finns mycket där. Men nu, när vi då går igenom ytterligare någon form av storskalig brutalistisk refug, börjar vi närma oss segerdygnets själva hjärta. Segerdygnets kommandocentral. Och nu pratar vi klassisk svensk mark i dubbel bemärkelse. Det är inte bara så att IFK Göteborg huserade här 1982, utan det här är faktiskt svenskt territorium från allra första början. Vi ska nu ta oss fram förbi någon kundvagn med gammalt skräp till då glamorösa Leonardo Hotel. Det hette det inte 1982, då hette det Crest Hotel. Men dessförinnan, då hette det minsann Esso Hotell, för det var den svenska oljebjässen som fick för sig att bygga motorhotell i både Sverige och på kontinenten. Och de smällde då upp den här hotellbyggnaden. Det var väl i slutet av 60-talet. Det kan man nästan ana sig till, sett till arkitekturen. Men sen då, 1982, IFK Göteborgs själva högkvarter. De landade på flygplatsen precis som vi gjorde. Spelarfruarna var med, men de fick åka in till centrala Hamburg för att utgå därifrån. Spelarna, de hängde här på det som då var Crest Hotel. Så de får vara spelarbuss, tänker jag, hände där då, även om det inte var deras buss som de liksom lotsades hit i. Ja, men exakt så. Det var den vibben. Nu är det juliga stämningar som råder. Det var i maj när Blåvitt spelade, men det hindrar inte den autentiska känslan. Nej, värme finns ju där. Hello. Hello, I have a restaurant. Okay, perfect, thank you. Incheckade. Vi har sovit en natt. Det har vi gjort. Vi har vaknat, det är matchdag. Vi har inga träningsoveraller. Alltså jag tänkte först fråga ifall du ville vara Svennis eller om du ville vara försvarare Ruben Svensson. Men jag tror fan jag bestämmer att du är Ruben. Varför det? Ja, men du passar i rollen som röde Ruben. Okay. Mm. Och jag känner att liksom den auktoritet som ändå följer med mig automatiskt gör att jag lämpar mig väl för rollen som Svennis. Mm. Mm. Så vem är du? Jag är ju Ruben. Du är Ruben. Mm. Du har just vaknat på rum 146. Här på Hotell Crest. Yes. Som känns som en plats där tid och rum inte existerar. Det kan vara 1969, kan vara 1982 eller 2023. Ja. Liksom atmosfären är intakt. Men du har vaknat på rum 146. Känner dig lite småförkyld. Nej. Jo, du har gjort en check med lagläkaren. Men det är ingen feber, liksom. Det är inget att oroa dig för. Och det är ju viktigt för mig, för Svennis, att veta. För du är ju central i ekvationen. Du är egentligen det enda som återstår att förhålla sig till. För nu har vi ändå tränat på det här 4-4-2-spelet i bra många år.
både du och jag har kommit från Värmland, åkt ner till västkusten och visat både göteborgarna, Sverige och Europa hur man egentligen spelar press med understöd och zonförsvar. Alltså det där sitter. Matchplanen, det är liksom ingen diskussion. 4-4-2 i raka led och egentligen är uppställningen också ganska given. Men hur är det med Glenn Hysén egentligen? Hur blir det med hans skada? Kommer han kunna göra 90 minuter i mittförsvaret? Eller finns det ett läge där jag kanske måste använda dig i två olika positioner? Du kommer ju börja på ytterbacken ifall inte din förkylning är något allvarligt. Men det kan då finnas ett läge där Hysén bryter, där vi har ett hål i mittförsvaret och där du alltså måste byta position och gå in och täcka det. Och det måste du vara mentalt redo för. Det är liksom dig jag måste prata med lite extra för att förbereda dig på det som väntar. Och egentligen så har vi kört med öppna kort. Liksom svenska journalister är ju här i kring, så redan igår kväll stod ju jag och gav dem laget. Här är elvan. Men vi får se hur det blir med Glenn Hysén. Vi får därigenom se hur det blir med Ruben Svensson. Och nu har ju vi gjort en liten hop baksmåltid här. Ja. Vi kör liksom frukost och lunch i ett. Men soppa nu. Vad soppa då också till lunch. Jag sitter ju här med dagsprogrammet. Okej. Okay. Och ja, det är liksom, vi ska klämma in både frukosten och lunch för vi ska snart gå och träna. Åh, fy fan. Ja, nej, men bara liksom så här lätt för att liksom komma igång på matchdagen. Men först så liksom äter vi upp soppan. Jag förklarar för dig att det finns fortfarande den här osäkerhetsmomentet. Ingen feber på dig. Nej. Du är redo om du behövs. Ja, verkligen. Ja, nej, du måste liksom vara mentalt startklar. Ja, men jag är startklar och jag känner av förkylningen, men jag tar liksom inte det. Det får inte ta liksom hela kroppen. Och det vi gör nu då, det är att vi liksom äter upp vår soppa. Och sen ska vi gå och liksom köra den här matchträningen. Vi ska inte långt, alltså, vi ska bara över gatan. Ja. Men där får vi se hur det verkar vara med Hysén. Och därefter vet vi mer. Men som sagt, viktigt att du har huvudet på rätt plats med. Nu. Ja, men jag är fokuserad. Snart match. Snart jag dricker match. Mer vatten. Ja, det är nog fan bäst alltså. Fan, det är dags. Träningsplan ditåt. Ja. Värmer upp. Jajamän. Hör du med? Alltså, det är ett strategiskt valt hotell. Ja. Nära till alla faciliteter man behöver. SO-macken, 10 meter. Ja. Träningsplan, 100 meter. Nej, fan, det är någon som har tält till här. Vi kör. Träning. Där är man. Lycka. Intervallet. Jag känner ju inte av halsen eller feber. Ja, det är bra. Framåt. Hepp. Vi tittar in om jag ser tvärskjut eller steg. Ja, ska vi hitta vår träningsplan då? Ja. Okej, men innan vi kommer ut i träningen. Ja. Alltså jag vet ju, jag är ju lite förkyld och så. Ja. Men det kommer ju lösa sig. Ja, alltså det är egentligen löst. Är det inte dig vi ska testa, det är Hysén. Ja. Men det är ändå kul att hänga med dig som Värmlandspöjk. Exakt. Men jag vill ändå veta. Alltså jag ska starta. Du ska starta. På min position. Jajamän, till höger. Sant. Men det är så viktigt för mig att veta var jag har dig. Mm. Eftersom att jag är så osäker på Hysén. Alltså i teorin så försvinner han. Då står vi utan mittback. Och det är Horst Rubers på andra sidan. Jag kan inte slänga in Schille som mittback. Du måste kunna gå in och plugga igen det där hålet om det uppstår. Ja. Du är redo för det? Jag är redo för det, ja. Du ska bevisa det först. Jo. Hysén ska testas. Du ska också testas. Även om du inte har någon feber. Du vet att du kan ha mig överallt. Jo, jag vet att jag litar på dig. Om jag går ur Ruben-rollen. Nej, jag gillar att ha i Ruben-rollen. Men hur var känslan inför den här matchen? Vad var liksom, hur gick snacket? Ruben, så jävla skön du är liksom. Låtsas som att du inte vet hur förutsättningarna ser ut. Men vi har ju vunnit med 1-0 hemma i första matchen. Men det finns ju en jävla övertygelse här i Hamburg om att nu kommer ju liksom den stora rekylen, den stora revanschen, överkörningen, vad fan. De har Felix Magath och Horst Rubech och liksom Beckenbauer finns med i ekvationen. Så resten av Europa, inte minst då tyskarna själva, tror ju att det här löser dem lätt. Ja. Och du är ju rätt förbannad, Ruben. Ja. För du har ju hört talas om, du kommer snart få se den här vimpeln som de har tryckt upp. Där det liksom redan är
utplockat på förhand att tyska ligan har de vunnit 82. UEFA Cup Meister och såklart 82. Det är liksom den tyska varianten av Martin Mutumbas 2x9 tatuering. Okej, okej, okej. Och du känner ju att den ska de inte få räkna in. Nej. Det brinner ju i dig, ja, att du vill liksom sätta dit de där jäkla tyskarna. Mm. Så det är ju liksom... Alltså vi är blåvitt. Vi är blåvitt och vi är liksom underhundar. Men vi vet ju också med oss att det har varit en ekonomiskt bister vår. Det har ju varit så att klubben har liksom, ja, men halvt balanserat på gränsen till konkurs. Och de har liksom fått fixa korttidslån mer eller mindre för en slutföra turneringen. Så lite är det ju allt på rött från den annars ganska stundtals försiktiga klubbledningen. Att vi ska lösa det här med UEFA-cupen. Vi ska spela klart turneringen, vi ska vinna den. Men det vill nog till att vi gör det, för annars vet det fan hur det går med ekonomin här. Yeah. Frukosten har lagt sig. Amen. Och vi har, är det inte långt ifrån hotellet vi har tagit oss. Nej, det är logistisk triumf och det är ju också ett tidstypiskt tacksamt dokument. Vi har alltså gått från SO-hotellet mitt i garageområdet. Vi har gått förbi SO-macken och vi har korsat motorvägen. Och vi har kommit fram till Hamburger Stadtpark, stadsparken. Och här kör vi matchträning några timmar före en europeisk cupfinal. För vi är blåvitt och det är 80-tal och fotbollen är fortfarande inte helt korrumperad och kommersialiserad. Utan vi kan bära det här med att vara fotbollens sista proletärer med både kraft och styrka. Vad är ändå i maj, man är spänd på, det var några så picknickfamiljer här som fick liksom... Jag är ganska övertygad om att det var liksom, men... Det är maj nu också. Låt liksom, ja, ja, det är maj, det är maj. Du kan inte luras och tro någonting annat. Nej, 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 men det är fantastiskt. Ja. Alltså så viktig match om man går liksom till stadsparken. Stadsparken och kicka lite grann. Gå förbi SO, kika kanske in. Någon står med bensinpumpen. Liksom hagla lite gliringar genom luften mellan svenskar och tyskar. Och sen är det dags att spela Europacup-final. Men nu är det ju upp till mig här och visa att jag är redo. Exakt, exakt. Det är det som egentligen är syftet med detta. Visst, de andra ska få liksom sträcka lite på sig och få stelheten ur kroppen. Men det är ju främst Hussein då. Jag måste kolla om inte Glenn håller. Ja, men hur är det med Ruben? Haft lite, liksom skickade upp Dale Reese, du vet, för att knåda lite på dig på 146an. Och så är det den här förkylningen som vi ändå måste säga att du verkligen har fått ur kroppen. Yeah. Så det är viktigt att veta om du är redo. Ja, ja, ja. Nu kör vi. Ja. Bra! Känns tryggt, Ruben! Aj! Stenhård! Men Ruben klarar det. Okej, löpning dit. Snabbt, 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 snabbt! Och Ruben, kör tillbaka. Dit! Men gick Ruben med på att bli kört? Han ville liksom visa sig då. Vi måste visa sig spelklart. Och med mig, Ruben. Ta ner. Nej, Ruben! Den är fan bra. Den är på läppen. Vet du vad, Ruben? Aj! Nu går vi tillbaka till hotellet. Då ska vi ha matchsamling. Liksom bara gå igenom det sista. Du måste kunna gå mitt i Ruben. Du har gjort 90 sekunder. Ja, men jag klarar det, jag klarar det. Okej, okay. Ja, vi går tillbaka till hotellet. Bara blåsa igenom matchgenomgången. Alla vet ju vad jag kommer säga. Men då kommer jag också meddela så att alla andra vet att vi testar med Hussein. Jag tror kanske inte att det kommer hålla 90. Men då har vi ju kollat upp att Ruben är redo. Så du vet det, vi informerar alla andra. Sen tar vi bussen och så åker vi till Volksparkstadion. Och så knackar vi tyskar. Ruben köper ju det. Ja, ja, ja. Alltså han förstår. Lojal, lojal. Ja, han såklart. Förstår att det är liksom kollektivet, den större saken. Exakt. Ingen diskussion. Ruben kan vara högerback. Ruben kan vara mittback. Ruben kan vinna. Alltså, Svennis kan vinna. Tvivlade aldrig. De kunde komma med sina jävla storspelare och liksom sitt skrävliga självförtroende. Och vi kunde få saker och ting emot oss. Visst, de började ju ganska optimistiskt. Och sen är det klart att Glenn Hussein linkar av. Det hade man ju kunnat ge sig fan på. Men vad hade jag ägnat hela dagens matchförberedelser åt? Att förbereda dig på att detta skulle komma. Och sen kliver du in i mittförsvaret mot Robers och de andra. Och vilken jävla, vilken kung, vilken Hagfors kejsare
av Folksparkstadion. Inga problem, inte ett misstag, helt felfri. Och så kunde Dan Corneliusson och Torbjörn Nilsson göra sina grejer. Och så var det liksom 3-0 och sen var det klart. Skulle det här vara svårt eller? Skulle det vara något problem att inta den här arenan? Inte för två gossar från Värmland. Du, nu finns det väl bara en sak som jag känner liksom man måste göra det här dygnet. Ja, alltså, fan arenan, matchen, vi skiter väl i det. Det är hotellet som vi brinner för. Exakt. Tillbaka dit, tillbaka till firandet. Jag vet inte riktigt vad som är förberett, men någonstans måste det väl det är finnas klart att champagne. Ja, det är ju förberett champagne. Någon får ju fixa det åt oss. UEFA Cup Meister, vilken jävla grej va? Vinnaren där borta. Vinnare är vi allihopa. Vilken jävla kväll, liksom. Så är sköna maj. Det är verkligen så att det känns att vi har vunnit en stor match och att sommaren närmar sig. Då kom de tillbaka hit. Jag tänker att spelarfruarna fick vara här då. Ja, du, Bodil är här. Ja, liksom. Jag vet inte vart du har gjort av Bodil. Men hon är väl, ja, hon är väl kanske uppe på 146 ändå. Ja, hon är jävligt stolt i alla fall. Ja, ja, herregud, ja, så väl som du presterar. Men ja, du var väl uppe på 146, svida om, lämna Bodil. Nu är det liksom minglet här nere och nu är det ju faktiskt dags att liksom öppna flaskan. Exakt, och det har vi förberett här. Ja, jag vet ju att du egentligen så vill du inte, alltså du är ju en man av folket. Ja. Du vill väl ha en stor stark eller liksom lite hembränt. Men vet du vem som har fixat champagne åt oss? Nej. PG Gyllenhammar. Hejemansen. Är det sant? Och då undrar man ju lite grann hur du känner inför. Ja. För PG är ju någonstans en man från liksom den andra sidan av det politiska landskapet. Men hej, hej! Då vill man med och fira. Alla har champagne, ja, alla kan med och fira. Nej, men det är ju intressant för det är liksom valår i år och du är väl kommunist i praktiken. Uh-huh. Med så gott som hela den övriga apparaturen här runt Blåvitt är ju socialdemokrater. Och vi har ju fått ta emot telegram från Palme och liksom Gunnar Larsson och Anders Bernmar, de här klubbpamparna, de ser ju liksom symboliken i att nu vinner Blåvitt och sen är det klart att sossarna tar valet också. Ja. Uh-huh. Och du är ju liksom någonstans i mitten för allt det här. Men PG Gyllenhammar, han ser ju möjligheten att liksom någonstans liera sig med den andra sidan. För det är verkligen andra sidan. Dels håller väl på ÖIS i grunden. Dels så han börjar engagera sig i Folkpartiet, som det väl fortfarande heter. Men när han håller sina politiska anföranden pratar han ju ändå om att Sverige ska bli som IFK Göteborg framöver. Det är liksom det exemplet som visar att vi minst kan stå oss i en internationell kontext. Och det är väl det som har gjort nu att han har telegraferat hit 20 flaskor champagne. Och den här korkar väl upp? Ja, det är dags. Det känns inte som att jag är van vid att öppna. Liksom, du har mycket träd att sikta på. Ja, det känns som att... Och liksom fint ska det ju vara. Jo, men det här tycker jag ändå att jag känner mig trygg i. Ja, det där. Alltså att det är pappersmuggarna. Det är som hemma i Hagfors va? Ja. Tänk ändå, absolut. Du från Hagfors, jag från Torsby. Och här är vi liksom uppe i smöret. Och har vunnit. Stjärnorna. Otroligt. Liksom. Guldet är hemma. Guldet limma. Skål. Vilken kväll. Tack för att jag fick spela. Ja, du gjorde det bra. Förtjänade mitt förtroende. Ja, det är ju inte stor stark, men seger smakar ju alltid. Segerns sötma, den vilar över hela Hamburg-natten. Då är segerdygnet fulländat. Känns huvudet? Ja, det är lite tungt idag. Ja, dagen efter man har druckit liksom bubbel. PG Gyllenhammar champagnen. Exakt. Nej, det är klart att det sätter sig lite på energin. Men nu ska vi ändå hem och fira. Mm. För på ett sätt så är det ju... Ja, men början på en epok av blåvita framgångar. Men på ett annat sätt så är det ju någonting som tar slut här. För vet du vad jag just har sagt till journalister och annat löst folk där inne vid frukosten? Att du är klar? Alltså jag har ju antytt, men egentligen har jag väl bekräftat att det är över för mig nu. Ja. Ska ta Anki och barnen va? Och sen ska jag åka söderut för ja, det jag sagt hittills är att en portugisisk klubb har visat intresse och att intresset är ömsesidigt. Men i praktiken är jag klar för Benfica. Så ja, jag tackar för mig och åker vidare i annan riktning. Du blir ju kvar i Göteborg och du ska spela fotboll ännu ett tag. Men sen ska du bli fritidsledare i Angered och det kommer passa dig bra. Det är mysigt. Så jag är liksom trygg i att
du kommer förvalta det vi har erövrat här i Hamburg och omsätta det på bra sätt. Men det de upplevde det här dygnet, det kommer de alltid ha med sig. Så här är det verkligen, och det kommer alltid binda samman dem. Det var ju på ett sätt den största framgång svensk klubblagsfotboll någonsin har uppnått. Och den grundlades här på det som en gång var Esso-hotellet. Det som då var Hotell Crest. Det som nu har blivit en väldigt luddig Leonardo da Vinci-tematik. Som väl omgivningen kanske inte riktigt lever upp till. Men historien, den har de.